allihopa och välkomna till en ny video! Vi ska göra en tjejhaul. Ja, det har varit en hel del hauls för att du har gått lite bananas med shopping kan man säga. Eller hur? Ja. Men det var faktiskt jättelänge sedan som vi gjorde en haul från tjej. Jag tror inte vi gjort det här året ens. Och nu har jag för en gångs skull gått lite bananas och köpt lite kläder och lite andra grejer. Och du har också köpt både kläder och lite andra saker. Jag har inte köpt alls mycket, jag har köpt typ 5 saker. Är det så? Okej, ja. Men vi börjar. Men grejen är att när vi beställde så var ju Lotta här också. Ja. Så att vissa saker är typ så här, okej. Okay. Jag tror att jag och Lotta köpte så här ganska så lika. Typ så här samma klänningar och så. Mm. Så, och vi tänkte också att det ska bli en try on då. Så att de kläderna vi har köpt ska vi få. Vad är det som är kul? Nej. Ja, men börja bara ta grejer så ser vi vad som liksom... Som sagt. De där klockan. Ja. Va? Det är jättedeligt. Det är en klänning som är till Lotta. Så hennes grej behöver vi ju inte riktigt. Den är till Lotta. Allt hennes grej som ligger där. Ja, men det här är nog jag bestämt nog säga. Okej, jag pressar upp och så kollar vi. Jag har ju några sorts sådana här påsar sedan innan. De brukar ju till och med du låna när du ska ut och resa. Mm. Och det är sådana här påsar som man då, det är ju en sko på bilden men du kan ju såklart lägga vad som helst i. Så när man ska packa lättast i resväskan men såklart i vad som helst. Om man liksom vill så här lägga in alla t-shirtar igen liksom, eller skor eller... Det är bara skor. Ja, men det är skor på bilden på alla. Och det var... 5 stycken och jag tror de kostade typ så här 20-30 kronor eller någonting. Jag tycker det är jättebra att ha och packa in när man ska iväg. Framförallt skor som kanske är smutsiga. Ja. Yes! Åh, det är pappas va? Mm, jag har beställt till pappa. Vi har ett till. Ska jag öppna? Det kan du göra. Pappa, nej, han vet inte att jag har beställt det. Aha, okay, men jag tänker att vi kunde gå närmare och visa. Men du kan ta det andra sen då. Och armband till pappa. Yes. Såna. Yes. Här är... Hur var det jag tänkte med det här? Jo, men det här är... Jag måste nästan öppna så ni ser. Det är krok. Det ska finnas mer sådana tror jag. Men det räcker ju att vi bara visar det med sig. Det har både jag och Lotta beställt också. Så här. Okay. Så hänger man den i, liksom på sin i garderoben. Och så är det att hänga liksom väskor på. Mira. Ah. Gräv inte, och du plötsar så hela tiden. Aha. Så. Det är ju att hänga i garderoben och så hänga väskor och sånt på. Och det ska finnas fler där i, för det bestämde både jag och Lotta. Yes. Nu får du ta den här, för den har jag pillat ut. Den såg intressant ut, och det var en klänning för mig, ja. Färgad, så den ska jag prova på sen. Det är så här, är det 3 liksom färger på en klänning? Ja, den går lite så här. Den såg väldigt fin ut på bild. Vi kommer se hur den ser ut på mig. Det ska finnas en likadan. Tror jag tror att jag köpte en likadan. Det... Du bara väljer ut saker. Ja, vad var det här? Det här är nog... Nej, no, det ser jättestor ut. Vad var det här? Nej, det här var nog också att packa i. Typ när man ska ut och resa. Jaha, men du fick med en nissesack. Det står så här laundry, alltså kolla, massa jaha. Olika väskor som man också ska packa. Som du till exempel när du åkte på resan. Har du köpt någon till mig? Mm. Så rullade ju du Mira, alla t-shirt. Då hade du kunnat lagt alla rullade t-shirt här till exempel. Och så har du liksom underkläder i en och så har du, ja. Kan vi visa den här? Det kan vi göra. Eller är den lite hemlig? Nej, men han är ju inte hemma. Så visa på. Nej, men jag kollar här. Det vet jag inte, men du ska visa. Okej. Okay. Det är i alla fall en keps. Nu är jag ju inplastad. Men... Som jag inte alls vet om Adrian kommer vilja ha. För att han men kan ju... Men lika... här. Ja, han kan ju lika gärna vara så här. Jag vill inte ha något fake. Alltså, det vet man aldrig. Nej, jag behöver inte säga till honom att den är fake. Frågan är hur formen är också. Den var i alla fall billig. Jag tror den kostade så här ish 49 kronor eller någonting. Så jag kände bara så här. Ja, jag tar med den tänkte jag. Och så får vi se om den duger. Ja. Mm. Okej. Okay. Nästa. Klänning till mig, ja. En grå. Den får jag prova på sen så ni ser bättre.
Det här är ett mobilskal och det är till mig. Så det kan du göra. Så kan du ta nästa, något som är ditt. Något som är mitt. Här är en till sån här, ett sånt här paket med massa såna här packar. Jag får kolla med Lotta sen, för att det är lite oklart här vem som är vem så och hur vi tänkte, men i alla fall ett paket till med sånt. Ett mobilskal. Så tanken är att jag ska kunna ha här i. Mamma fick hostattack för andra gången. Ja, jag fick hostattack, ja. Så nu kör vi, fortsätter vi. Mer kroka. Mer krokar till bälten och handväskor. Perfekt. Ett armband till pappa. Men den vill jag ju lite besviken på. För att, ser du Mira, att det här är ju i tyg. Ja. Jag trodde att det skulle vara i någon sorts mer... Ja, det var väldigt så här. Syns det då? Ska du gå fram och visa det? Ja, det kan du göra. Du har öppnat nästa grej också. Ett armband. Precis, det var ju tyg. Men vi får se vad han tycker om det. Och sen någon sån här... Psh, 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 psh. Och det är faktiskt att ha olja i. Olja? Ja, för att du vet när man gör mycket nu... Köksgrejer. Ja, men mycket nu när man grillar och så. Mm. Så gör vi ju rotsack och potatis och sånt i ugn. Och så bara häller man på olja. Det blir så himla mycket och kladdigt. Så då var det att man så här sprutar på istället. Så den här ska jag hälla olivolja i och ha vid spisen. Mm. Den kommer bli superbra. Tror vi i alla fall. Här var en likadan träning, tre färger då. Alltså till Lottas här där borta. Ja, oh, den här din, det vet jag. Mm, det här är en jättefin. Pyjamas! Pyjamas! Lila med vita hjärtan. Jag kan prova den på också. Så det ser bäst ut. Mm. Och det är ditt? Det är ditt, ja. Yes! Och vad är det för något? Vi ska visa sen. Det är ett vitt linne. Ett vitt linne som ni också jag kommer kan... att få se på. Här kommer en till mobilskal. Jag kan öppna det så kan du ta nästa sak. Den där saken. Titta den här. Går du fram och visar den mobilskalet då så öppnar jag den här. Jag tror det syns också om jag har den här vita bakom. Ja. Så. Fast du kan ju ta bort den vita med, för vad är det för färg på din mobil? Det är svart. Ja, precis. Så då kommer det se annorlunda ut. Det här är då också Lotta som jag kan visa ändå. Vi har ju beställt sådana här innan. Vi har ju en sån här redan. Ja, det är ju alltså iskuber. Eller man måste göra iskuber så att det blir så här runda. Rund is. Jag använde den senast igår. Yes, den är till Lotta så här. Okej. Det sista, det är två saker kvar och det är till mig. Men mm-hmm. Jag har ju inte som sagt köpt så jättemycket. Nej, det känns som Lottas hög är störst. Ja, men jag har ju hoppat loss på massa andra ställen. Ja, det har du faktiskt. Ett blått linne. Mm-hmm. Jag trodde du skulle få hosta. Nej, det blir bara en enkel nu. En enkel hosta. Och sen, jag har hört bra om den. Jag är en bronzer. Jag ska visa i den färgen, den syns där uppe. Golden Sun. Mm. Och jag har hört bra om deras rosa. Fast, ja. Mm. Yes. Jag kan gå fram och visa den då kanske. Jag måste se den. Men man kan visa den också så ser man lite vad det är för färg. Mm. Ja. Här ser ni färgen och ja. Åh, vad fin den var på packningen. Mm. Snygg. Och sen så är det en sån här dutter. En dutter. En dutter? En dutter, ja. Yes. Men den var fin när den var så här lite ja. Sexkantig. Jag måste säga att den inte... Ja, sexkantig. Att den inte var så här... Min pappa är kul. Ja, men du... Kameramannen skrattar också jävligt, ja. Så nu blir det lite skakigt. Vi har ju Miras kompis som hjälper oss att filma idag och nu får ni två skrattnatt här. Mm. Okej, okay, ska vi börja köra, prova helt enkelt. Ja. Du har två grejer att prova och jag har tre. Mm. Då kör vi. Ja. Så här är första klänningen då, som är så här tredelen. Om jag går närmare så ser ni också att den är lite så här ribbade materialet. Men jag tyckte den var fin, lite så här som bara basic, typ stranden, går till knäna. Så här hade Lotta köpt en likadan.
Men den kommer jag behålla. Jag tyckte den var fin. Vad tyckte du, Mira, som står där borta och tar på dig det du har köpt? Tyckte du att den här var bra? Ja. Helt okej, den får godkänt. Här är det blåa linnet och jag hade kunnat tänka mig den i en storlek mindre. Men nu var den en storlek för stor och då passade den inte. Så det var lite synd. Så, andra då. Alltså jag får lite, jag har den här svart och den gillar jag jättemycket. Det är därför jag kände så här, jag köper en till. De var billiga och den var så här basic, men ändå så här. Det är liksom uppsytt lite så, den ficka. Den svarta som sagt gillar jag. Men den här, jag får lite känsla av så här städrock. Ja, med. Alltså, ja, då får du med mig, eller hur? Den här känns inte alls lika bra som den svarta. Det ser ut som en husmor, ja. Nej, men den här får nog bli retur tyvärr. Den får tummen ner. Här är det vita linnet. Och jag vet inte om det är lite för stort eller om det passar. Men jag tror att jag ska behålla den så har jag någonting att växa i. Så den får jag tumma upp. Kan du inte snurra så man ser bak? För den är väldigt så här fin med att den är lite spets och så här. Så, det här är då pyjamasen. Jag gillar den. Som sagt, jag har den i vit med rosa. Nej, med röda på. Där kommer den, ja. Och jag gillade den så mycket så därför beställde jag en till. Jätteskön. Här är mitt svar. Nu har du satt på den på din mobil. Så här. Men det blir bra. Ja. Eller? Jag trodde det skulle vara så här vitt. Det var det på bilden. Ja, men det var eller så var det bara en vit mobil. Ja. Jag ska prova den andra också. Yes. Nu vet jag att jag kan beställa fler skal. Ja, de passar, ja. Jag var jätteosäker på om sizen så jag skulle passa. Mm. Men det är bra. För att det, din modell heter iPhone SE. Ja, fanns ju inte att det står att det är iPhone SE. Utan då googlar vi ju till att det här borde passa och sådär. Mm. Så vi chansade lite. Mm. Men nu har vi provat allting. Jag ska behålla 2 klänningar av 3. Och du ska behålla 1 av 2. Ja. Ja. Fast och jag kanske ska köpa det blåa i storlek mindre. För att jag gillar ju så här färgen och sizen bara att vara för stort. Mm. Ja, men det var fint i övrigt. Ja. Men det var allt för den här videon. Ja. Så gillar ni Kinghals eller Hals överhuvudtaget? Eller Hals eller vad man nu säger. Skrattar du att jag står här i pyjamas? Ja. Ja, men jag trivs i den. Men vad ska de göra då om de gillar våra videos på Hals? Trycka tumme upp. Tumma upp videon. Kommentera. Ja, och såklart glöm inte prenumerera. Många fler som kollar än som prenumererar. Så tryck på prenumerationsknappen. Följ oss gärna på Instagram och TikTok där vi heter Mira Victoria Lanning. Yes, det gör vi. Så ses vi i nästa video. Ja. Ha det bra. Hejdå! Hejdå!